Zombie apocalypse. Tjena tjena gott folk, välkomna till dagens video. I denna videon, dam, boom, airbomb. Faktiskt, det var faktiskt rolig den lördagen. Från fyrverkerioutlet. Låt titta vad det är för några rackare. Intressant att öppnas på det hållet också. De kommer i fempack. Doom, boom, airbomb. Det var en gullig liten sak. De är också bara på 2,7 precis som sin bror. Airbomb kaliber 16 tror jag heter. Om jag inte minns helt fel. Jag kan minnas fel. Då får ni skälla på mig. Men det är jättelite i en airbomb. Så att vi går ut och så kör vi dem. Så ska vi se hur de upplevs. Haka på. Då är det dags för doom, boom, airbomb. Jag kör en och sen två och sen två. Yes. Så. Kör vi två till. Och så de sista två. Okej. Review. Wow! Alltså, ni såg själva mängden krut i dem. Det här är ju kanon! Det är dunder airbombs! Alltså, jag är jätteförvånad. Just där, man kan inte gå efter mängden de innehåller. Det här var verkligen, verkligen gushen airbombs. Visst, det är inte dunder mycket effekt. Men det är ändå bra knall. Och lite effekt. Hoppas ni också gillar dem. Och med detta så här, jag hoppas ni prenumererar. Jag hoppas ni tummar upp videon. Hoppas ni skriver en kommentar och hoppas bara att ni sprider kärlek. Och ha det bäst. Hej!